Hej, jag tänkte du ställer några fint. Jag tänkte visa hur ridskolestallet där Ginter och Ginny står. Ja. Det är ett ganska gammalt stall, så det är därför de har spiltor. Men vi ska snart flytta, så de ska alla få boxar. Först kan vi visa saltkammaren. Hej, jag har Västeråsdialekt. Om ni undrar. Ja, här hänger alla stora stallar. Och där är alla ryktlådor och sånt. Här är ponnysadlarna. För att alla små ska nå. Ja, här är Ginters. Men Guinness då? Ja, och så Guinness. Där. Mm. Ja. Ja, som sagt, det är ett gammalt stall. Det är därför vi har spiltor. Ja, jag har inte ens visat det, så varför säger jag det nu? Här är vårt förråd. Väldigt fin ordning. Ja. Typ där finns allt. Lite papper. Oj, jag får inte igen. Här har vi singel. Ja, här är gången. Polly, ska jag visa? Nej, du behöver bara visa. Här är Guinness. Här är Guinness. De har precis fått mat. Ja. Så det är därför det är lite smutsigt, för de har precis fått mat. Ginter, vad gör du? Kliar du dig? Usch, vad kladdig du är. Hej. Ja. Här uppe är den läskiga luckan, där brukar trilla ner jord ibland. Det spökar där uppe. Det spökar där uppe. Det är en kille som har hängt sig. Här är Misty, Majas ponny, som är egentligen vår ridskoleponny, men Maja och de ska köpa henne. Här är våra två sjättisar, Petit och Inter. Just ja, jag glömde, den här tredje sjättisen, Trollet. Trollet! Hej! Ja, och det är jättepinsamt tycker jag. Lilla här, ja, vi har ett ridhus, men jag tror det är någon som rider där nu, så jag vill inte gå in. Men det är ingången till ett ridhus, ja, som sitter fast. Sen kommer man ut här andra ingången. Och det var där hon började filma? Ja, jag började filma där bortifrån. Så tänkte jag visa hur det ser ut härifrån. Så, och där den där stocken som ni ser där, där brukar vi stå typ och borsta och smörja på somrarna, sådär. Sen här borta har alla sina påsar med olika höj. Eller ensilage. Där. Och där är ensilagebalen. Och här tömmer vi... Här tömmer vi skiten i. Ja, och... Där lill... Just det. Nu blåser det lite grann. Men fy fan vad jobbigt. Där borta är stallet där Lilly och Maserati står. Det är alltså två ridskristall. Ja, vi har två ridskristall. Den där dörren bakom hästen som ni ser där. Jag orkar inte gå dit, vi får dem visa någon gång. Och nu måste jag zooma ut, vänta lite. Det här är lilla ridhuset. Ja, vänta. Jag måste zooma ut. Vi ser, där är ridskolehagen, bakom den stora snöhögen. Och här är vårt ridhus som sitter fast i vårt stall. Här är någon gammal havremaskin. Hamre ridskola, så är det snyggt. Ja, det var allt. Hej då! Ni får inte se mig.